Där har vi idioten som valde den här tiden. Du är så oking alltså, du är så oking. Alltså ni måste bli riktiga humans, kan inte snacka människor. Jävlar vad du ryker. Okej, läget. Nu ska vi åka till Göteborg. Vad är klockan? Klockan är fan typ 4:30 på morgonen. Nej, klockan är fan 5 på morgonen. Det kommer bli maxat. Nu kör vi. Hej allesammans, välkomna. Vi är framme i centralen. Vi åkte legit hit på typ så här en kvart typ. Typ 10 minuter. Eller? Det är lite åsnabbt. Farsan lade en skjuts, som vanligt. Vi skulle egentligen åka buss till centralen, så vi kom hit mycket tidigare än förväntat. Så nu, ja, där ligger folk som kommer. Där kan man också som man vill. Hotellrummet, det fanns inte så här jättemycket kvar, så det blev bara ett vanligt typ. Men det är, alltså, det är ändå nice. Alltså, det är vanligt rum, men det är inte, alltså det är så här. Det är rätt okej. Det är bättre än vanligt. Alltså det är typ... Det är lite bättre än vanligt rum kanske. Ja. Inget värsting kanske, men... Är det rummet vi har, hotellrummet, det är ändå rätt okej. Alltså sådär, det funkar. Vi ska ju bara sova där liksom. Det är det. Vi kommer aldrig vara där typ. Pressbyrån är dyrt. Men pressbyrån är billigare än på tåget. Där har det words. Säger han som aldrig åkt tåg, men... Jag har visst åkt tåg. När då? Till Gävle en gång för 100 år sedan. Just det. Till nävla typ såhär Andy Svekland. Eller vad fan du var? Jag var typ 8. Shit. Jag har med mig 10 nockos, men jag tänkte ändå köpa aloe vera här. Fråga mig inte varför. Jag gör inte. Tjena, nu tappar vi bort Tedar och tåget går om... Vad är klockan? Tåget går om en kvart och jag vet inte vart Tedar är och han har biljetter och allting. Just det, vi ska möta upp Daniel också. Daniel ska vi till Göteborg igen. Han var med förra gången också. Hämta ut våra biljetter så här. Daniel sa man skulle göra, men jag vet inte fan. Såg du många taxis som gick här? Ja, jag vet. Jävla många taxis alltså. Shit. Alltså grejen är, när jag lägger ut så här på Snapchat så här bara på en väktare och bara, det blir taxien. Alltså det är ingen som fattar det. Det är bara alltså, kolla på tunnelbanan. Ja, kolla på programmet Tunnelbanan. Eller på RMMs videos också va? Det är också. Då vet ni att taxi, det är definitionen för en ordningsvakt. Mm. Ja. Alltså en ordningsvakt gör, eller om du är brusad på en perrong eller vad som. En fredagkväll natt. Ja, exakt. Och så kommer en ordningsvakt. Och kastar ut dig från tunnelbanan. Då blir det taxi hem. Så varje gång vi ser en ordningsvakt, då blir det taxi hem. Tjena. Det är bra. Du åkte tåg innan. Nej, jag har inte åkt sånt här tåg. Inte heller. Nej, inte. Första gången kliver på. Tjena. The magic bag. Kolla här. Alltså, Daniel. Det är första gången i hela mitt liv jag åker sånt där tåg. Det är första gången du också åker, va? Ja. Vi fattar ingenting och vi bokar inte ens platser typ bredvid varandra. Och, men vi fick... Om någon har en så kommer det att vi är polare. Vi är coola, så vi gick platser bredvid varandra. Nice. Jag och Cornelius har ont i halsen, så jag köpte då ut den här 18-årsgränsen här. Men man är lite cool. Egentligen är jag 17, men... Oj. Här ska tydligen vara nice. Och jag känner igen den faktiskt. Minns jag tog den över John i skolan när vi gick typ såhär 7:an. För jag tyckte det var godis. I thought I was sick of home, but actually I was homesick. Never really knew that I would have to grow up so quick. I'm so uncomfortable, don't know anybody here. Just a couple dudes that I met once, that's it. And I go into the booth feeling nervous. Got butterflies in my stomach like a... Vart är vi? Just nu är vi... Okej, jag vet fan inte vart det är. Men det är... ett MTR-tåg. Ej. Shoutout. In och följ, gilla, kommentera. Nej, jag skojar bara. Grejen är såhär. Vi är snart framme. Vi börjar närma oss Alingsås. Det är ganska nära Göteborg. Så vi är typ en kvart på kanske. Ja, en kvart, 20 minuter. Ja. Nästan en pizza. En pizza 10 minuter, en kvart. Vi är en kvart, 20 minuter. Så det är nästan. Det har gått jävligt snabbt. Och det är nice att man kan hoppa runt lite. För det är ingen här typ. Han sitter där och latsar liksom. Yeah. Så det är inte lika nice hotellrum liksom som förra gången. Men det är ändå nice. Det var typ det sista som fanns där. Så, ja, om inte jag hade tagit det, då hade det inte... Att få bott på gatan. Ja, då hade det fan blivit gatan alltså, så shit alltså. Då är vi glada över det. Då är vi glada över det. Bara man har tak över huvudet och kan sova.
Exakt. Summan glad. Hur många timmar sov du natt? 5 kanske. Hur många sov jag? 40 minuter. Så inte ens en timme. Är det fair? Den där jäveln har dygnat. Ja, han har dygnat. Ja, jag har inte sovit något alltså. Ingenting. Men jag tog såhär, du vet såhär som C-vitamin, så tabletter man tar i vatten. Ja. Jag tog sådana fast såhär koffein, typ såhär 5 stycken. Alltså. Varför då? För att det är nice. Okej, okay, även. Så bara pigga. Frisk luft. Fast det luktar inte så gott. Nej, herra, alltså, vad fan. Men vi är framme nu och det är riktigt, riktigt nice. Det låter det som fan säkert, ni har inte ett skit vad jag säger. För att de här hjulen låter, men det låter ingenting, för lyft upp det. Oj, oh, jävlar. Här har vi haft en liten bakfylla. Usch, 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 det där gillar vi inte. Vi ska möta upp Fälkan och, vad heter det? Fälkan och Alex. Fälkan och Alex, de står och väntar, de är vid Subway, det är fram. Alltså, wow. Tjena! Tjena! Ding, ding, ding. Vad händer? Jävlar, har vi ju tre här. Ja. Vem kör? Vem kör? Alex kör, Alex kör. Där har vi kingen. Vi träffar Fälkan. Han är här och det blir nice. Nu ska vi till vårt hotell och check in. Det blir gid. Ja, men vi drar till hotellet nu. Vi bara kör. Okej. Vi ska checka in vid 3 typ egentligen, tror jag. Men vi kollar och checkar in nu. Precis. Om vi inte får. Då blir det chilla på donken i x antal timmar. Ja, alltså grejen är så här, jag har bara sovit typ 40 minuter natt. Så jag skulle jättegärna vilja ha ett rum och gå och lägga mig och sova på. Det vore väldigt trevligt. Men vi får se om det går. Då blir det laka runt i Göteborg i 6 timmar innan vi får checka in. Vi säger bara fuck you till den här grabben. Alltså på riktigt, 3 dagar. Han sa att vi skulle ta tåg 05:50, för då skulle vi komma fram så tidigt och vi kan checka in mycket tidigare. Det kommer bli så bra, det kommer bli så bra. Nej, Theodor, det är fan inte bra. Det är Japan Photo. Ni som bor i Göteborg, kommentera vad man kan göra i Göteborg. Fast när videon kommer upp när jag är hemma i Stockholm igen, så det behöver inte göra det, men ni är bra ändå. Ciao, ciao. Alltså jag vet att jag går runt i mjukis här. Så jag vet. Det är så här, jag ville bara åka bekvämt mitt så här, i tåget hit. Och sen trodde vi skulle checka in på en gång, men det fick vi inte göra. Så nu får jag gå runt med de här liksom. Jag ber om ursäkt om det är liksom så här onajs. Sorry liksom. Jag gör inte det i vanliga fall. Är det inte Sampe V2? Alltså, nu är vi här igen. Det är här vi knäppte Nocco och skrek som fan. Alltså. Vad fan ska vi göra nu? Alltså, det är stängt. Alla de har öppnat 10 minuter typ. Ja, 10 minuter. Ja, men fan, nice. Då 10 minuter, en kvart, ungefär en pizza. Nice, nice, nice. Då går vi runt och chillar lite. Kingerud. Shoppa loss. Alltså, grejen är så här. Vi får inte checka in på vårt hotell först. 15:00. Vad kan man göra i Göteborg i 6 timmar ungefär? Ragga brudar. Avenyn. Vi ringer Anton. Ringer Anton. Ursäkta mig. Vill du knulla? Men du var ju skitfull. Alltså haffa Gusti, det du säger liksom. Ja. Okej, okay, men nice. Ja. Jag står där och så kommer där. Och så står fråga efter resnummer. Efter resnummer? Vi testar det. Ja. Det är nice liksom. I, hallå, vill du kolla här? Köp 2 subs. Alltså, 2 subs. Alltså, betala för... Va? Jo, det är det som är nice. Kolla. Hey. En crown. En krona. Fy fan vad snålt. Eller va? Var inte det snålt som fan? Jo. Så mycket de hasslar än på pengar så borde där... De borde dona minst en 10 eller vad liksom. Fan, ska vi donna lite? Vi donnar off-cam. Off-cam, alltid. Alltid off-cam, då är man snäll. Annars är man dum. Sallad, paprika, oliver och lök. Kingen! Oj, oj, oj. Nu har jag träffat några grabbar här. Jag vet inte riktigt. Tjena! Tjena! King du? Vad händer, boys? Tjena. Ja, det var de bara chillade. De bara... Tjaka! Ja. Är det tänka i kallor challenge? Nej, fan. Har du sett en video? Ja då. Du, har du sett en video? Nej. Inte? Har du sett en video? Ja då. Ja, du har det. Kung du. Den här vloggen kommer gå viral, det tar 1000 miljoner views. Så säger någonting nice. Hälsa någon. Vill du hälsa någon? Nej. Du vill inte, vill du det? Nej. Jo, kom igen kompis. Jag hälsar till mamma. Ja, hälsar till mamma. Du hälsar till vem då? Jag hälsar till min bror. Till din bror. Kings, ha det bäst. Kingru. Men har vi Stampe V2 i publiken? Stor applåd!
Ja, tack. Nej, nej. Nej. Jag är inget bra ändå alltså. Du prenumerera på. Oj oj oj. Ja, vad fan subba. Annars kommer it Pennywise. Ja. Kolla här, kolla här. Han skrev min kod. Han gick från 0,70 till 10 dollar på L-case. Kolla, alltså han säger det själv. Alltså nice, nice. Nu är jag rik, nu är jag rik. Tjena, tjena, tjena. Jag har sovit nu här på Donken i en halvtimme kanske. Och jag och Taylor har varit och prövat mixerbord och sånt. Så nu ska vi gå till hotellet och softa där ett tag. Fast vi får inte gå in där. Jo, men vi kan chilla där utanför. Vi kan chilla i lobbyn liksom, men vi kan inte gå in på rummet än. Men ja, det var nice att få typ så här 20 minuter sömn här på Donken. Hej allihopa, nu ska jag, vad ska ni göra på mig? Jag sminkar honom. Ja, jag vet inte riktigt varför jag gör det här, men de tvingar mig, så vi testar på. Det kan bli roligt, det kan bli kul. Så, nice. Nej vänta, det där... Concealer. Ja. Vad är det för något? Under ögonen, concealer liksom. Okej, okay. Ja, det kan jag behöva nu när jag sovit lite såhär, så ser man pigg ut liksom. Yes. Ja, men det är nice. Det är bara... Ska vi kanske sätta upp en liten tofs först? Tofs? Det här är det. Har du någon? Ja, om jag har. Nej. Alltså, är jag nice nu? Oh my god, vad mycket du tar. Alltså, du... Inte mycket, alltså... Nej, men alltså, bara, alltså det ska se såhär naturligt. Ja. Det är nice. Vad skrattig. Oj, indian. Nu är någon som kollar på mig där. Tjena. Oj, okej. Vad försöker jag? Lite. Jag är lite åskådare. Tja, vad händer? Tänk sen. Är det riktigt såhär, wow. Då får jag säga rar, ja, gar. Ja, men säg det så kolla, Så. Mm. Ser det bra ut? Är det den? Nice, tack som fan. För de 7%iga tjejerna som kollar på min YouTube-kanal, vad händer? Vad gör vi? Nu har vi lagt på lite bas och contour. Nu ska vi ta på lite highlights. Ja, det är det. Okej. Okay. Och sen lite ögonskugga. Sen tror jag vi är klara. Sen är vi klara. Nice. Nice. Nej. Va? Jag bara väljer färg. Ja, men inte någon kommer att hitta på färg. Va? Okej, då är vi klara. What the fuck? Nej, jag är typ... Eller... Jag får se, kom hit Samuel. Jag har säkert inte gått ut. Jag är... Det syns knappt. Sanningen, det syns knappt. Du vet det är såhär, vad heter färgen? Lila. Det är lila va? Det är lila va? Kolla här. Oh my god, what the fuck var det gjort? Kolla. Det här gör ni varje morgon alltså. Yes. Respekt. Hur pallar man det? Alltså jag fattar inte. Titta. Kini här. Vad händer? Kolla här. En löktröja från Aqua Limone. Ska jag visa? Ja. Nej. Jag jobbar och så bara, jag bara, det här är slut på grej, så bara spräckte hela byxorna. Men det är nice. Det är nice. All right, så nu har jag träffat Anton här. Och han vet att jag bokade fan sviten alltså. Han vet om det. Men de andra vet fan inte om det. Jo, Taylor vet om det. Sen ingen annan. Det ska bli kul, för nu ska vi se reaktionerna, för nu får vi gå in på hotellet. Alltså det är inte värsta grejen, men ändå så här lite halvt roligt. Det är hype alltså, det är sjukt, jag tycker att det är rätt sjukt rum. Det är liksom prank åt andra hållet, så nu får vi se. De tror att det är ett vanligt bara rum liksom. Kalla. Oh shit. Öppna! Vem har? Jag som har kortet. Ja, oh, jävlar. Men jag tror att det kommer vara rätt nice. Nej, yes, jag tror inte. Okej, okay, vi är redo. Går du först? Kör. Du får med. Öppna fel. Ha? Ja. Håll upp och ner. Så, okej, jävlar. Men det funkar ju nog. Kom igen. Flera meds, snälla. Snälla. Fuck sig. Ej, vad händer? Oh, jävlar. Shit. Åh, men fuck så. Okej, vänta, chilla. Vänta. Sofa. Nej! Okej. Jag bokade sviten. Nej! Jo. Gjorde du det? Ja. Jag gjorde det. Gjorde du det? King Ru. Det är 89 kvadrat tror jag. Folk verkar gilla det här. Det är nice. Jag känner så här, varför pranka dåligt om man kan pranka bra liksom? Men ni kom in i badrummet, det var då ni flippade. Ja, jag bara... Tio, vad ska vi göra? Tjena, vi ska till Nordstan, Anton ska cringea.
helt enkelt. Ni kommer att fatta varför. Ni tittar här liksom. Jag ska... Det blir kul, det blir kul. Häng med! Ett tips. Och när vi hittar riktigt snygga tjejer i Göteborg, varför inte bara dra sig tröjan? Vårat mål med den här videon, det här lilla klippningen, eller det här klipsen som kommer här, är att hitta en riktigt, riktigt fin tisha inne på NK. Så att häng med! Nu börjar vi närma oss NK här. Om ni ser där framme så ligger Sats där. Vi har NK där, skylten där. Och vi ska helt enkelt bara köpa sig en jävligt fin tisha liksom. Vad fan alltså, jag har ingen tisha liksom. Alltså jag vill ju inte. Jag tänker då inte köpa den här, men den är nice. Riktigt nice den. Så jag tänkte skaffa oss en liten tisha här som heter... Eller butiken än. Ja, det finns lite Hilfiger här och det är det vi vill ha liksom. Så. Vi drar in här och letar på en fin tisha. Den här var god. Den här var god. Alltså tänk om skjorta. Jag har aldrig haft en skjorta. Tjena grabbar. Alltså de här grabbarna, de är ju riktigt jävla, de bjussar bara liksom. Så att, vi köper, de köper en tisha till mig liksom. Det är, hur schyssta är inte de liksom? Hej! Ja. De här boysen har köpt mig en tisha på Design Only. Riktiga fucking kings alltså. Så vi ska ha en bild till Instagram. Ni kommer säkert ha sett den redan. Så, men om ni inte har sett den, gå in på Instagram, SompV2, och likea den bilden. Så kan vi få upp den typ så här. Nice. Nice med like. Så in och likea, in och likea. Vi ska ta en bild nu till Instagram. Vi fixar badrocka på hotellet. Så jag bara, fan nice. Det kan man göra ett coolt med. Så vi tänkte ta en bild till Instagram. När jag står liksom bara chilla, bara lever liv. Det ska med värsta knuten, det räcker bara så här. Jag bara kör, det är så. Räcker bara så här. Ja, det är nice. Tänker jag så här. Och tänker jag... Inte lejonet då. Så här. Ja, det blir riktigt king. Det blir riktigt king. Alpstig! Nej, men jag har inte ens öppnat den. Jaha, shit. Okej. Det är så. King Ru. Tack så fan. Ja. Vad säger Kingsen här då? Real easy versus fake easies. De är ändå nice, liksom. Nej. Okay. Nu är det så att det är rätt stökigt här på rummet. Vi... Ja, det var... Fan, jag vet inte. Vi har pizzor och allt möjligt. Nej, vi ska fan bära ut här. Vi ska slänga lite också, kartonger. Alltså det är allt möjligt här. Här är Cornelis och han mår lite dåligt. Vad har hänt? Om du kanske hör så jag är lite sjuk just nu. Men jag skiter i. Jag ska ha kul ikväll, är planen. Vad ska du göra ikväll? Jag ska få spela med Theodor. Där du! Du kommer att beslakta med simpla rim. Jag säger fuck dina tjurdas och dina GG skills. Ja boys. Satan, det var länge sedan. Ah, king, alltså, vem är du? Jag vet inte, jag sa med. Kan man se? Sampe! Ja det är jag, finns det soptunnan nere? Är det Sampe? Det kanske finns. Ska du kan ta det så länge? Ja, absolut. Ja, du kan du göra det. King du, alltså, fan alltså. Vi vloggar över, dem är. Okej, nice. Nej. Fin målet. Ja, men, ja, jo. Han är hans Sampe. Nu får du dra en shoutout. Okay. Nu ska vi gå in till Nordstan och ni kanske tror att vi ska ha fanmeeting nu. För det ska vara om en timme. Men nu ska vi bara köpa lite dricka, så det är nice. Ginny, vi ska ha lite fanmeeting vid klockan 3. 15:00 Nordstan. Jag är ute på Snapchat för en stund sedan. Så jag sa så här bara, kom dit och knäpp lite nockos med oss. Så vi ska köpa lite timma. Nockos så vi kan knäppa med sen och bara ha det kul liksom. Ha det nice. Vänta. Jag tror jag ser rätt alltså, jag ska inte alltså. Vadå? Jag förmatt mig. Extremt jävla goda alltså. Du säger bara den? Nej, det var den där väl? Det var inte den där, det var den. Ja. Nej, den vänster. Nej, det var den gula. Det var den gula. Nej, jag tror inte det var den. Nej. Du var inte det? Nej. Var den var den? Ja, den var den. Fy, oh, jävlar. Ja. Soppe! Kom, Soppe! Spring! Får jag ta en bild, snälla? Ta en bild, snälla! Ska vi ta en bild, snälla? 10 kronor, 10 kronor. 10 kronor, du får 20. 10 kronor, 10 kronor. En bild då. Och autograf. Ah, okej, okay. Tack så fan. Varför är det där? 10 kronor. Så här, vi känner 30 kronor. Har du 20 kronor per bild? Det är mina pengar. Ja, men det kostar om du vill ha någonting. Jag bara skojar. Jag är här, ta den. Jag är staten. Ja, men kom, vi ska ta bild. Du vill ha en sign, eller? Ja, nice. King som fan fixar. Run away, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains. We have the key. Open your eyes and see. We are the ones who know the answer.
show everything you find.